Oj, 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 oj. Ja, det där var inte igår. Hörrni, dagens vinnande ort, ja, den har tillhört både Danmark och Norge och bytt nationalitet inte mindre än 7 gånger. Ja, jag snackar ju om Uddevalla såklart. Och numera är det ju en svensk stad. Och det, mina vänner, det är tur det. För annars hade ju inte jag till exempel fått dela ut vinster där. Och vinster ska jag minsann dela ut, inklusive den där bilen där borta. Nu kör vi. Oj, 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 oj. Tjenare på dig, Georg. Kul att se dig. Samma till dig, Putte. Hej på dig, Marita. Nej, men... Jag jobbar ju här. Ja, det, jag ja. Vet. Ja, du har lite koll på vem jag är alltså. Ja, jamen. Och sen är du med i Påsklotteriet. Varför är du det? Ja, från början var det nog så att det var mycket välgörenheter och grejer med. Ja, jag tyckte att det var intressant. Jag brukar följa de med mina kunskaper också när det sänds. Hur tycker du att du är klarare då när Rickard håller på att ställa kluriga frågor? Ibland kommer jag upp till 100 000, sen är det kört. Oj! Vad tror du att du ska göra för en vinstsumma? Har du funderat så någon gång? Oj, ja, det är huset, vet du. Det är renovering på huset. Ja, jag ska köpa mig eventuellt en ny åkgräsklippare. Och sen ska jag hjälpa min sambo med ett kökort. Ja, men... Ja, bra grejer! Idag i Påsklotteriet, Marita, så vinner du på dina 4 lotter 87 324 kronor. Jaha! Grattis! Tackar, tackar! 130 986 kronor. Grattis! Ja, det låter ju bra. Ja, visst låter det bra? Ja. Det här räcker ju verkligen till både åkeresklippare och sambons körkort. Ja, jag bugar och tackar för det. Ja, men tack själv, tack själv. En av alla vinster vi har är att en vinnande postkod får dela på 100 000 kronor varje vardag. Och de vinnande postkoderna hittar vi den här gången i Skillingaryd, Askim, Köping, Örnsköldsvik och Västra Frölunda. Stort grattis alla vinnare. Och grattis till dig också. Hej på dig, Roland. Jag heter Putte Nelsen, jag jobbar på Påsklotteriet. Hej, hej. Hej. Du har ju lotter hos oss. Hur länge har du haft det? 4 månader tror jag, kanske. 5. Nybörjare alltså? Ja, ja, ja. Jag tänkte jag har chansar här i höstas, så det gick bestämt. Ja, verkligen. Du är en av våra vinnare i postnumret den här gången då och vinner en liten trevlig summa på 4 446 kronor. Grattis. Tackar, tackar, tackar. Ja. Nu ska vi se. Du är på ditt jobb nu. Vad jobbar du med? Allt i allo på ett åkeri får jag väl säga att jag är. Jag kör lite lastbil och gör lite allt möjligt. Vad kör ni för lastbilar? Gör bara Volvo. Och det är nämligen så att du har vunnit en Volvo. Utöver dina 4446 kronor så vinner du en Volvo V60 B3 värd 395 800 kronor. Grattis! Tackar, tackar. Ha det så kul med både bil och pengar. Kör försiktigt. Ja, tack så mycket. Ha det då. Tillsammans. Hej då.